na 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 singing na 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 na. Hur många här inne jobbar med marknad och försäljning? Upp med en hand. Ja, men det är härligt, det är många. Det gillar vi. Då har ni säkert varit med om att ni saknar information ibland när ni ska sälja varor. Hur många har varit med om det? Att ni måste leta efter information eller har saknat den? Nej, det är fler. Kom igen nu. Ärligt, handen på hjärtat, så där är bra. Det är nämligen så här att vi är alla här idag för att vi tror på att massor med kanaler och att sälja på bloggar och att det är bra. För det ger möjligheten att träffa kunden där kunden är. Ett litet problem bara då att det blir en himla massa ställen att börja underhålla den här informationen på. Och sen har vi också fått lära oss idag att vi ska inte sitta kvar i ankdammen i Sverige, utan vi måste ut på andra marknader. Och jag tror att de flesta som provar vet att ska man sälja någonting i Frankrike måste man översätta det på franska. Det gäller i Tyskland, det gäller i Italien, det gäller i Spanien. Man måste hantera språk. Otroligt viktigt. Och så har vi också fått höra från flera stycken att just informationen är viktig. Just för att få konvertering så måste kunden känna sig säker. Jag kan själv vittna om när jag försökte köpa en barnvagn nu. Alltså jag var inne på 10 shoppar och ingen kunde tala om hur bred den var. Så jag måste alltså åka till en fysisk butik för att testa om barnvagnen går in i min bagagelucka. Det funkar ju liksom inte. Då har jag missat köpet. Jag ville ju handla på nätet. Det var bekvämt, men det gick inte. Så problemet som då uppstår är att vi inte bara ska ha mer information, utan vi ska underhålla den på en massa språk också. Det här blir jättemycket jobb. Och det är så det, nu låter jag som en domedagsprofet. Jag vill inte regna på allas parad där inne, men problemet också är att det ser ut så här hos alla. Det gör inte saken lättare när ni ska hantera situationen att det blir mycket mer underhåll på produkterna. Alltså det funkar liksom inte. Och för att då göra det här ännu jävligare så tänkte jag att jag ska tänka mig fram till 5 stycken kostnadsställen så ni ska vara jäkligt glada att er CFO inte sitter med hela dagarna. Ta ett par exempel. Tid som spenderas för att leta efter bilder, texter och annan produktinformation varje gång vi behöver den. Kostnader för att ta om bilder för att vi inte hittar dem eller inte ens vet att de redan existerar. Kostnader för att översätta samma text flera gånger, ofta varje gång de ska användas, oavsett kanal. Här är den vanligaste. Tid som spenderas på att klippa och klistra information mellan dokument, webbshop och webbsajter. Sen då naturligtvis förlorad försäljning och kundförtroende på grund av att informationen är felaktig eller skiljer sig mellan kanalerna. Har jag varit dyster nog nu? Ja, jag hoppas det. Det är så att det finns ju en fantastiskt enkel lösning på det här. Och det handlar om att börja jobba parallellt istället för seriellt och att göra det en gång istället för 1000 gånger. Det är inte svårare än så här. Om vi underhåller allting på ett centralt ställe så kan vi faktiskt skala på nya marknader och nya kanaler mycket enklare än vi kan om vi ska underhålla det varje gång där vi behöver informationen presenterad för en kund. Det är superenkelt, jättelogiskt. Fast det funkar nästan aldrig så här. En annan väldigt, väldigt viktig parameter är att vi inte fortsätter att jobba så här seriellt. Ni vet, vi väljer ett sortiment, säger vi, det här ska ut i den här bloggshoppen och det här ska ut i den här kanalen. Och det ska vi visa i Tyskland, det ska vi visa i Frankrike. Sen kommer vi på att vi behöver översätta de här texterna, vi behöver tillföra bilder, vi behöver tillföra en hel del attribut för att tala om för kunden, till exempel hur bred en barnvagn är. Sen så börjar vi producera det här och de flesta av våra kunder i alla fall, de gör ganska mycket tryckt media också, så de börjar göra kataloger. Men det spelar egentligen ingen roll om det är en katalog eller en webbshop, för det är samma information som ska dit. Och sen börjar man översätta. Det tar ju en himla tid. Återigen, lösningen är jätteenkel. Se till att ni kan jobba parallellt. För kan vi jobba parallellt med alla aktiviteterna kommer vi ut till marknaden mycket tidigare. Vi kommer spara massor med pengar och vi kommer ha samma information hela tiden överallt där vi möter kunden. Så det är ganska enkelt att lösa egentligen och det är inte särskilt komplicerat att implementera heller. För det blir ju rätt komplext när man börjar titta på alla de här kanalerna och alla ställen där vi möter kunden. Och det är så lätt när man tänker så här, komplexa problem och så här, det kräver ju komplexa lösningar. Vi behöver göra någonting riktigt komplext. Det är självklart. Vi måste ju köpa ett jättesystem för att lösa det här.
Men det är ju inte så, för marknad och sälj handlar ju om hastighet. Och hastighet kommer man aldrig uppnå om man bygger rymdraketer och månbaser. Det funkar inte på det viset. Så att i de flesta fall så brukar jag säga att den här är rätt oanvändbar, inte bara i vardagslivet. Alltså det är så, tar ni med den här ut på fjället och liksom försöker navigera med den där kompassen som sitter i en stor järnklump, så kommer ju inte en enda same i världen tycka synd om er. Och de kommer inte skjutsa er gratis till närmaste fjällstation. Och det gäller ju alla de här grejerna. Ju fler prylar ni lägger in i den och ju mer komplex ni gör den här lösningen, ja, desto mindre nytta har ni av den. Vill ni bli effektiva så gäller det, tror jag, oerhört mycket att fokusera så att verktygen är väldigt skarpa, kan göra precis det ni behöver, precis när ni behöver det. Och lyckas ni med det, då kommer ni kunna dra nytta av alla de här kanalerna och alla de här fantastiska möjligheterna vi har hört idag. Och framförallt, ta det här goda rådet. Stanna inte i ankdammen, ut i hela Europa på en gång. För det finns så otroligt mycket fler konsumenter i Tyskland än det gör i Sverige. Marknaden är 10 gånger så stor. Så att det var mitt enkla lilla inlägg i debatten. Tack så mycket.